Hej allihopa! Då ska vi köra subtraktionsuppställning. Och vi börjar på enklaste nivån. 865 minus 23. Precis som i addition är det väldigt viktigt att du ställer upp entalen under entalen, hundratalen under hundratalen och så vidare. Det är jätteviktigt. Och det har jag gjort här. Och vi börjar precis som i addition med minsta valören. 5 minus 3. Skillnaden mellan 5 och 3, det är 2. 6 minus 2, 4. Och 8 minus ingenting, det är 8. Så 842. Anledningen till varför det var enkelt, det var att alla differenserna inom talsorterna var positiva. Okej, vi testar en till. 789 minus 63. Testa på egen hand. Pausa i filmen. Så när du känner dig mogen så fortsätter vi köra. Okej? Då kör vi igen. 9 minus 3. Vi börjar med minsta valören. 9 minus 3. 6. 8 minus 6. 2. Och 7. Minus ingenting är 7. Så 726. Det var level 1. Level 2. 865 minus 27. Här har vi en talsort där differensen inte är positiv. Den första. Det hade kunnat vara den andra också. Men ändå. Entalen, 5 ental minus 7 ental. Det är negativt. Då måste det lite så här, pling, pling, pling. Det måste gå ett litet larm. 5 minus 7 det är negativt. Ja, hade vi hållit på med negativa tal hade det gått. Men i uppställning så vill vi inte hålla på med negativa tal. Så vad gör vi då? Jo, vi växlar. Jag har inte ental så det räcker. Så jag växlar ett 10-tal. För att komma ihåg det så drar jag ett litet streck över 6an som då är 10-talet. Så jag växlar en 10 så får jag 10 stycken ental. Och helt plötsligt istället för bara 5 så har jag 10 till. Så jag har 15 ental. Och då kan jag ta bort 7. 15 minus 7 är 8. Jajamän. 6an, nu kom, det där lilla strecket påminner mig om att nu har jag bara 5 10 kvar. Jag har ju växlat bort en. Så 5 10 minus 2 10 är 3 10. 8 minus ingenting är 8. Okej. Testa nästa. $869 minus 73. Testa på egen hand. Pausa i filmen. Hur går det? Och så kör vi på vi andra. Okej? Vi börjar med minsta valören. 9 minus 3. Ja, det är positivt. Det är 6. I det här fallet så var det 10-talen som inte hade en positiv differens. 6 minus 7, det är negativt. Pling, pling, pling. Jag måste växla. Jag växlar då. Har jag inte 10 så det räcker, då växlar jag ett 100-tal. Jag växlar en av de här 800-ringarna. Då får jag 10 stycken 10. 10 plus 6, jag har 16 10 nu. Då kan jag ge bort 7 och ha 9 kvar. Jag har inte 800-ringar, jag har bara 7 kvar. Det är det där lilla strecket. 796. Okej? Okej. Bra. Då är det så här. Att det skulle också kunna vara ytterligare en nivå, lite klurigare. Nu ska jag ändra mig. Det skulle kunna se ut så här. 703 minus 75. Hur gör jag då? Pausa i filmen. Gör det på egen hand. Så kollar du vidare sen. För då ser det ut så här. Börja med minsta valören. 3 minus 5. Det är negativt. Pling, pling, pling. Jag måste växla 0.
Jag har inget att växla ifrån. Vad gör jag då? Jag har inget 10-tal. Jo, jag har ju ett 100-tal. Jag kan växla så att jag får 10. Så jag går bort ända till 100-talet här. Och då växlar jag så att jag får de här 10 10-orna av en 100-ring. Och då har jag en 100-ring jag kan växla ifrån. För att få 10 stycken ental. Så nu har jag 13 stycken ental. Och kan ta bort 5. Då får jag 8 kvar. Här hade jag växlat till mig 10 stycken 10, men det är ett streck på, så jag vet att jag har bara 9 av dem kvar. Och 9 minus 7, 2. Och så hade jag 7 stycken 100-ringar. Med ett streck över, jag har bara 6 kvar. Okej. Så blev det när det var på det där sättet. Så om vi ska ta en slutboss, då tar vi 1000 minus 895. Hur gör du då? Det här kanske inte är den enklaste metoden för att lösa just den här uppgiften. Men bara för att träna på uppställning. Testa! Hur gör du nu? 0 minus 5, det är negativt. Vad måste du göra? Pausa filmen, testa på egen hand. Sen fortsätter du att titta, nu. Jajamän. 0 minus 5, det är negativt. Jag måste växla, jag har ingen 10 att växla. Jag har ingen 100-ring att växla. Men jag har en 1000 att växla. Ett 1000-tal. Så jag växlar ett 1000-tal. Vad får jag då? Växlar jag till 1000 stycken ental? Nej, det gör jag inte. Jag växlar bara till nästa valör varenda gång. Jag växlar 1000-lappen och får 10 stycken 100-ringar. Nu har jag 10 stycken 100-ringar. Vad ska jag med dem? Jag ska ju ha ental. Växla till nästa valör igen. Jag växlar en 10. Förlåt, en 100-ring. Så får jag 10 stycken 10. Nu har jag 10 stycken 10. Vad gör jag nu? Jo, jag vill ju hända bak till entalen. Så jag växlar en av 10. Då får jag 10 stycken ental. Så nu har jag 10 ental. Jag har 9 stycken 10. Och jag har 9 stycken 100-ringar. Jag har fortfarande 1000 här. 990 plus 10. Det är 1000. Så jag har bara växlat om. Istället för en 1000-lapp så har jag 9 100-ringar, jag har 9 stycken 10 och 10 stycken 1 kronor. Så jag har bara växlat. För nu kan jag ge min kompis 5 1 kronor. Då har jag 5 kvar. Jag har här 9 stycken 10. Det är det som det strecket ska påminna mig om. Och så ska jag ge bort 9. Då har jag inga kvar. Här har jag 9 stycken 100-ringar. Jag ska ge bort 8. Då har jag en 100-ring kvar. En etta med ett streck över. Ja, jag har 0 000 lappar kvar. Och så ska jag inte ta bort någonting. Ja, det är 0. Så det är 105 som är svaret. Lycka till.